Eftersom jag behövde akut vabba här igår så lovade jag att jag skulle spela in en liten uppdatering. Eftersom förra årets föreläsning funkade rätt så bra eftersom jag och John satt i studion så hoppas jag att ni hade lite utbyte av att titta på den. De punkterna jag tog fram och belyste där, det baserades ju lite på vilka tekniktrender som fanns på bland annat Gartner, Forbes, de här stora lite mer stora instituten som gör den här typen av eller försöker känna av pulsen på teknikvärlden. Idag tänkte jag följa upp det här. Jag har läst på lite och försökt hitta trenderna för 2019, titta vad är det som skiljer mot 2018. På det stora hela, eller på det hela taget, så skulle jag vilja säga att det är inte jättemycket som skiljer. Det känns som det kom väldigt mycket nya koncept som fick fotfäste 2017-2018. Men nu 2019 så känns det som att nu har allting börjat lugna ner sig. Det handlar snarare om att kanske befästa det som vi har och börja applicera det. Använda de teknikerna och faktiskt få ut produkter på riktigt och inte bara ha framtidsvisioner utan faktiskt konkretisera de här delarna. Vi kan titta bara om vi går på, ska vi se. Så ska vi gå vidare till och titta på de här punkterna då. Det kanske syns lite dåligt. Jag tog en annan bakgrundsbild och kanske inte helt lyckat här, men och se lite och jämföra lite med hur det såg ut tidigare. Vi ser att vissa delar hade jag valt att hålla kvar här. Det här med distributed trust. Tittar man på, jag hade ju en ganska, gick igenom blockkedjan till exempel, hur den fungerar. Det var väldigt mycket tal om den under 2018. Inte så konstigt också med tanke på om man tittar på Bitcoin, Ethereum, på egentligen alla. Extremt starkt uppåtgående trend om man tittar på värdeförändring. Sen kom det ett bakslag här i januari, vilket inte alls är konstigt när man ser sådana här skarpa uppgångar inom en viss ekonomi. Det betyder ju däremot inte att tekniken inte fungerar, att Bitcoin på något sätt har kraschat eller att det är osäkert på något sätt. Utan bakom kulisserna så jobbas det på, det kommer nya versioner, tekniken är där, det är fortfarande en robust teknik. Tittar vi på Bitcoin så har man nu passerat 10 år. Så under 10 år så har den här tekniken fungerat och ingen har lyckats liksom hitta något sätt att ta sig runt där. Det bevisas på något sätt också i det här att ju längre det klarar sig att hålla sig igång, desto liksom större pålitlighet får ju hela systemet. Och tittar man och läser i de här artiklarna så handlar väldigt mycket om att ja, men blockkedjan det finns kvar. Vi kommer att börja se nu kanske att det kommer produkter som baseras på det här. I princip alla banker, alla finansinstitut är inne på och gör vissa experiment och tittar på blockkedjor. Men som jag sa också, blockkedjan i sig kanske ingenting, det är inget unikt så, utan det är ju just det här distribuerade som är det häftiga, att vi faktiskt kan låta den här ligga ovanpå internet och utan att någon äger den. Vidare så något jag noterade det var att man pratar VR, AR fortfarande. Mixed reality har blivit ett begrepp som har satt sig. Alltså om VR är det här att man innesluter sig i en virtuell värld, så har vi AR som snarare är att vi lägger någonting med augmented reality. Alltså att vi lägger på något, vi förstärker det vi ser framför oss. Till exempel lägger på information. Jag sa något exempel där att jag gärna skulle vilja kunna texta på språk jag inte förstår. Okej, Mats kom in här mitt i inspelningen, men vi fortsätter för jag tror att jag pratade om VR, AR och skulle precis nämna det här med mixed reality, MR, som då är mer att man kan ha fysiska objekt som man kan interagera med fast i en virtuell värld. Jag antar man kan tänka sig lite operationsutrustning, att man kan ha verktyg till exempel, men sen så kan man operera på distans. Den typen av bitar har också börjat pratas en del om. Men man har slagit ihop det här i alla fall från Gartens sida till något man kallar immersive experience, där även då chatbottar och i och med det också röstassistenter ingår nu då. Röstassistenter är väl annars något som har
fått fart på riktigt tycker jag här under 2018. Tidigare har de ju varit lite si och så, men nu tycker jag både Google, Amazon, till viss del Apple och kanske Microsoft också börjar komma på banan vad det gäller röstassistenter. De har ju hittat hem hos många personer, så att det där är nog någonting vi får kanske vänja oss ännu mer vid. För oss som utvecklare, jag tror jag nämnde det här i föreläsningen, så är det ju rätt trevligt att ha den typen av gränssnitt som inte är, eller i alla fall jag som inte tycker det är så kul att göra grafiska gränssnitt, så är det ganska skönt att ha ett gränssnitt och jobba mot. Internet of Things fortfarande på allas läppar. Mycket tal om det. Nu börjar man prata om det här med 5G också, nästa generations mobilnät. Som på något sätt kan lyfta Internet of Things, så att man kan låta, på grund av helt enkelt att man kan ha billigare uppkopplingar, låta prylarna vara uppkopplade även när de tar wifi till exempel. Edge computing, fortfarande någonting man pratar om. Security privacy, privacy har ju varit extremt hett det här året med Facebook och alla. Det har ju verkligen pratats mycket om det. Det jag tycker att man ser nu är att man också börjar väga in etik i det här. Ni kan ju titta på det på frågorna som ni har på essäerna, så har vi ju fokuserat en hel del just på etiken kring AI till exempel. Man ser mycket, det är mycket etiska debatter kring etik när det kommer till allt från självkörande bilar till AI. Det är en av de här bitarna. Digital Twins pratar man till viss del fortfarande om. AI Foundation. Man pratar om maskininlärning. Man pratar om något som heter Open Neural Network Exchange. Där ett antal av de större aktörerna inom AI har börjat gå samman för att man inser att man behöver på något sätt ha en standard kring att träna eller med datasätt för att kunna träna kring maskininlärning. Något som jag tyckte att man har sett också om man tittar på Consumer Electronics Show som gick här nu tidigare i januari i USA är att det pratas, AI börjar bli det här buzzwordet nu som att tv-apparaten är AI-driven eller att den har en AI som anpassar ljuset efter rummets belysningsgrad och sådana här saker. Man ska nog vara lite försiktig hur man använder AI som uttryck. Min känsla är att i många fall så är det egentligen inte en AI man pratar om, utan man pratar helt enkelt om en algoritm. Så att ju ljusare det är i rummet, desto starkare lyser skärmen. Sen om det finns något maskinlärande där bakom också, det får man nästan hoppas om de nu går ut och säger att det här är en AI då. AI är ju, alltså det pratas jättemycket om det nu och nu börjar man väl se att det här kanske kommer in, att det börjar få fäste på företagen. Smart spaces, där om man får in allt ifrån smarta hem till, man pratar inte om smarta hem och smarta city utan smart spaces, alltså få in städerna i det här, få in allt ifrån rum till hus, alltså det kan ju vara, här kan ju skala då att man låter prylarna underlätta på olika sätt, allt ifrån energimätning till om vi tittar här hur vi har det i huset, så börjar ju det här på universitetskajen, så börjar det bli ett smart space också med att vi kan styra olika paneler, att när kameror går igång händer vissa saker och sådär. Också något som är på gång. Något som var nytt för i år är quantum computing, kvantdatorer. Det har vi pratat så många år om kvantdatorer. Men tydligen så börjar det hitta någon sorts fäste. Det är inte någonting som kommer i hemmet kanske idag eller imorgon. Men att det här börjar få fäste, man brukar börja prata om det på företag och så. Det kan vara intressant att hålla ögonen öppna på det. Jag fick också en fråga av någon av er här efter föreläsningen i 612. Om just kvantdatorer och göra något kring det där. Jag har väldigt dålig koll på just den biten. Det känns som att man behöver kanske en mer matematisk bakgrund än vad jag har för att ha bra koll på det. Jag har skrivit ner en himla massa saker. Man pratar Connected Cloud, The Fog. Pratar Cisco om istället för eller ett version av molnet. Men på det hela taget så tycker inte jag att det har dykt upp några större, alltså det är verkligen så, alltså det är inga
nya bara, wow, det här har kommit nu, nu har det här slagit igenom. Utan det handlar fortfarande om de här delarna, och men att man börjar bekräfta att man faktiskt börjar jobba och bygga saker kring det. Nu får vi se, det kanske är som så att den här utvecklingen går, att det kommer mycket nytt på en gång och sen så börjar man jobba in det där och så kommer det mycket nytt på en gång igen. Vi som har jobbat med webben sedan 90-talet känner ju igen det här. När webben kom då skulle alla ha en webbsida. Alla skulle bygga hemsidor till höger och vänster, men det var ingen som egentligen visste vad man skulle ha dem till. Men, och så är det, tittar vi på de här alla olika delarna här så är det, ja, alla ska ha blockkedjor men ingen, det är väldigt få som egentligen kanske har någon nytta av det och alla vill ha hoppa på Internet of Things eller ha chatbotar, men man har kanske inte förankrat det här i verksamheten på något vettigt sätt. Så att, men en spännande framtid är det ju, och tanken med den här föreläsningen som jag säkert sa är ju att ni ska börja se också att ni får möjligheten att leva i den här världen och ni har möjligheterna, alla möjligheter att liksom hitta er nisch och experimentera med alla de här roliga teknikerna som är på gång. Kort, men bara en liten uppdatering som ett komplement.